Imorgon bitti så har vi i samband med en front som sträcker sig här från Bohuskusten någonstans upp mot Norrland mycket moln och regn eller skurar. Och det här nederbördsområdet det kommer att röra sig vidare uppåt nordost under förmiddagen. Och mitt på dagen då får vi räkna med gråmulet väder över Norrland vidare ner över de västra delarna av Svealand och Bohuskusten med regn eller skurar till och från. Öster om den här fronten så är molntäcket mer uppsprucket. Vi får räkna med lite växlande molnighet över Svealand, soligt väder ner över Götaland eller bara lättare molnighet med mest bara tunna slöjmoln som till och från kan skymma solen. 20-25 grader kan vi räkna med här i söder, lokalt kanske uppemot 26-27, det är inte omöjligt ner över Götaland. Den här fronten med nederbörden kommer sen att röra sig vidare österut bort från norra Sverige in över Finland men kommer ligga kvar över södra Norrland sträcka sig ner mot Danmark även under tisdagen. Ge ganska mycket moln och en del regn eller skurar. Norr därom, här har vi lite växlande molnighet. En del lokala skurar kan förekomma även här. Och söder eller sydost om den här fronten får vi ytterligare en dag med soligt väder och temperaturer som ligger mellan 20 och 25 grader i allmänhet. Den här fronten den kommer sedan att börja röra sig vidare söderut över landet. Den mattas av allt mer fram på dagen på onsdag Då hittar vi den ner över Götaland, men det är lite osäkert hur mycket av regnet som kommer finnas kvar och även om det kommer vara så här mycket moln eller om molntäcket kanske kommer att vara lite mer uppsprucket. De högsta temperaturerna fram på onsdag hittar vi över södra Sverige där vi har dryga 20 grader. Annars är det lite svalare luft nu som har rört sig ner över landet och lite växlande molnighet med en del lokala skurar att räkna med i norr. Till på torsdag sen, ja då har vi ett högtryck som börjar växa in över Skandinavien, stabiliserar vädret och ger soligt väder på många håll. Men i de östra landskapen här i söder, troligen lite mera moln och kanske en del regn, men även den prognosen är fortfarande lite osäker.